Känner alla upp och välkomna till en nytt gameplay. Ja, idag så kör vi Teemo och sen märker så började jag inte där uppe, men jag var tvungen att göra en grej så jag hann inte starta där uppe. Vi kör AD Carry Teemo och jag tycker att det är riktigt roligt. Så ja, vi ska köra AD Carry Teemo. Det är ganska OP också för att jag skadar väldigt mycket. Men framförallt så är det roligt. Det här är extra kill, som ni vet. Så ja. Ah, fail. Yes, sir. Det finns inte så mycket att prata om egentligen. Jag hoppas ni bara njuter av matchen, antar jag. Jag har Sona support, vilket är ganska bra till Teemo. Så ja, det är nice. Bra jobbat topp, eller vad det nu var. Bra topp, tror jag. Jag skadar mer än henne. Det är ganska nice. Vad är hennes supporter? Yes, sir. Blitz. Vad är hon? Är han? Eller den? Eller det? Nice. Var det inte han som hade hyping? Ah, fail. Jag älskar det där sådana skinnet. Det ser fett nice ut, tycker jag. Nej! Wow, den failen. Men snälla. Det är nice att Blitz är mid. Det är riktigt nice.
Interesting. Jag scrollar ingenting. Yes, sir. Range. Inte så mycket, men det är lagom. OP. Nej, det är i alla fall grymt roligt att köra AD Carry Teemo. Good job. Är det någon som vet varför alla börjar köra Teemo? Får ni gärna skriva det. För jag förstår inte. Jättemånga som kör den. Den kanske är lite broken just nu, jag vet inte. Det är i alla fall väldigt många som kör den. Han var ju typ inte populär alls förut. Och nu är han liksom så här jättepopulär. Det är bara det att han är rolig, tror jag. Eller jag vet inte. Yes, sir. Sejuani, vad ska du göra? Vad gör hon? Vad är det för ult? Lol. Måste ha varit en missklick. Ouch. Ganska tanky faktiskt. Det kanske de har gjort. De kanske har gjort Teemo lite tankigare. Onödig damage. Jag har dubbelt så mycket farm som lilla Caitlyn. Det är ganska roligt. Yes, sir.
väldigt lätt att farma mitt team då. Också. Okej, okay, då går vi tillbaka. Jag har råd med de flesta grejerna. Jag har råd med det där som jag vill ha. Så, let's get it. Jag var tvungen att gå tillbaka. Jag har ganska hög farm. Too strong. Nej men. Den är ganska hög i alla fall. Ah, 32. Oh my god. 38, 34. Wow. Nu blir det ännu lättare att farma. Oh my god, jag är inte van vid damagen. Men jag skadar mycket i alla fall. Alltså, va? Fett lång range. Jag har ingen jungle. Shit. Jag var tvungen att flash där. Jag hade nog varit död annars. Jaha, det var våran Wukong som gick in, okej. Okay. Jag bara, what? Köp. Se. Hur OP jag är. Det är OP-AD-demo. Jag går för Phantom. Det är lika bra att ha lite attack speed. Jag älskar attack speed. Så, ja, speciellt på Teemo.
Jag kunde ha gått för boots, men jag tycker att attack speed och crit är mycket bättre. Och mina crits kommer vara ganska epic, tror jag. Jag blir död. Det går inte bra för Ash, det går inte bra för Wukong, det går inte bra för ingen av dem. Det går hyfsat dåligt för Mals. Men... Nej, vi är nog tillbaka i matchen, tror jag. Fight. I'm fed. Shit. Oh my god, I'm so caught. What the fuck, team? Håller de på med? Oh my god. Skulle kunna få en quadra här, men det är inte så stora procent på det, alltså. Jag kryttar hyfsat bra faktiskt. Ja. 400 typ. Plus min passive, det blir ganska mycket. Oh shit, inte råttan, jag vill inte dit. Okej. Jag bryr som KS, herregud. What? Du kunde inte in i den. Ha, vilken bugg. Nu så. Ja, fick ihop. Tack du. Tack du, så är det. Ja. Fight, fight, fight. Lee. Oh, nice! Nice. Hon dödade sig själv genom att hucka. Det var nice. Okej, ut. Åh, nu ska vi ha... Vad är det vi ska ha? Snälla nej, inte triple. Really? Dead fed. Vem bryr sig om KS? Oh my god. Larvigt. Märks att det inte går så bra för mig i ranked. Herregud. Jag kan lätt ta den här killen, MV. Ganska säker på det.
sitter ju... Fuck this! What the fuck, that flash, what the fuck, you noob? You know? Vad var det för flash? Herregud, jävla retard. Behöver en warmogs för att kunna ha lite mer sustain, eller inte sustain men kunna leva lite längre också, annars blir det problem alltså. Aldrig någon mana, hon blir alltid on. Förstår inte jag. Nice. What the f... vad var det där? Stop. Are you... 10 months? Holy shit, han bryr sig om KS. Oh my god. Nej. Ja, nu är vi alla döda. Yep. Bye bye. Saya. That's an ace. Wow. Jab. Du dör. Fighta. Skojar du med mig eller? Fight him, you fuck. Som ringde mig. Nu är det kaos. Fast nu blir det pentakillar. Jag skojar bara. Jag skojar. Men... Ja. Alltså Ash. Som sagt, några ringde från någon pressbyrå, Swedbank, någonting. Så, ja. Jag tror att vi skulle... Åh, jag fick den. Nice. Baron?
Damn, that damage. Ouch. Life steal! Nu kommer han bli sur här när han tar trippen, kolla här. Det blir kul. Kolla. Tack för det. Det var Rampage. Skojar du? Oh my god, du är så dålig. Shit, vad dålig han är. Lol. Riktigt dåliga, men det är lugnt. Det är... Jag kan inte vinna längre, så kolla min match history. Gå in på lolgame.net och sök på Ecstasy. Den är helt värdelös. Så ja, just nu i alla fall, jag vet inte om ni går in och kollar nu, så kanske det är bättre eller bra. Jag vet inte. Jag tvivlar på det, men ja. Nice. Men ta honom då. Åh, det där är bra kombination. Wombo combo säger jag bara. Så nice. Okej, def. Så roligt. Ah, ja. Det är okej. Got range. Jag kommer snart. Så jag är tillbaka. Nu var det min pappa den här gången som ringde mig. Så, ja. Nu ska vi fighta. Vi har Baron. Vi fick den precis.
Min! Vad är han? Och nu kommer jag skriva KS. Det som jag gjorde fel var att de fightade när de inte... när vi hade Baron. You push, I def. Det här var nog det bästa som kunde hända, för nu har vi nästan turnare. Hur ligger det till mid? Mid är pushad, topp är pushad. Kör vi. Demo is on the way. Jag borde ha gått hem och köpt något. Back. Oh my god. Det var inte så nödvändigt, men ja. Okej, så nu har vi Last Whisperer. Jag har 400 AD snart. Nu ska ni få se varför AD Teemo är OP. För när de springer iväg och bara, yes, jag överlevde. Nej, då är det min poison. Så det här, good job. Nej. Däremot så är det inte så där jättebra att hon är firad. Vad ska man göra? Det är ganska snabb. Jag kommer ta den. Okej, vad går vi för? Stealthship. Det är det skönaste itemet, tycker jag, som man kan köpa. Med Teemo. Jag skulle kunna köpa den där attack speed-grejen. Vart är den? Har de tagit bort det? Nej, där. Just, jag tycker inte att den är så bra. Den är väl ganska bra till Teemo, men jag tycker inte att den är så jättebra. Den är inte bra late game, tycker jag. Så ja, jag tänker inte köpa den. We shall get. Så är tillbaka. Bra då. Varför går AD-carryn in först? Där. Fick jag... Nej. Oh shit, you fucking idiot. Tack. Jag har gjort att vi har förlorat den här skiten. Tack. Hon är död. Men jag menar... Hon tog. Det är inte slutat bra, kan jag säga. Här. Det är inte så bra egentligen, men borde be. Don't get caught. Vem är det som håller på att spamma här?
Om du dör, alltså du... En för en. Helt okej. Åh, Baron. Shit. Nu har vi problem. Fuck, vi har problem med. Yes. Sluta ta den. Safe nu för fan. Jag vill inte förlora den här också. Jag ska stå in viss. Fajta. Ja, den här vann vi. Yay. It's over. Kolla vad jag skadar. Mm-hmm. Ouch. Damn. Our carry Teemo is too good. Oh shit, vad jag rager den här matchen, men vi vinner. Jag carry den här skiten. Nej, jag skojar. Det var nog Vulkan. Jag tror det, eller Mans. Mansar. Dance. Dance. Yes, okej. Okay. Men i alla fall, jag hoppas ni lärde gameplayet. Gilla och prenumerera för mer och vi ses i nästa video. Så, hejdå.